Då kör vi sista delen av det här. Som jag hoppas det blir i alla fall. Då ska vi se. Vi är någonstans. Vi ska styla sidan med CSS. Och våra sidor ser lite ut så här då. Mig, report, about. Demosidan med lite POP-kod som var det sista som vi slängde in här nu då. Fick vi lite struktur på POP-koden också. Det är bra det. Så. Då tar vi CSS. Vi ska styla sidan med lite CSS. Förbereda i alla fall. Inga stora magiska saker. Men vi ska ha filen style.css och sen så lägger vi in. Ta liksom en hel kodsnutt och så lägger vi in den till att börja med då. Och då ska vi se. I public-katalogen då, som är tanken att det här ska vara vår publika webbdel med alla publika webbsidor. Publika webbfiler. Det ska ligga här i då. Då har vi stylesheeten som ligger i CSS-katalogen. Style.css, den är jättetom så jag pastar in lite saker. Och så har jag en grundstruktur. CSS är ju uppbyggt så att det finns en CSS-property då. Och sen så finns ett litet block där man sätter sina regler. Och då säger jag att jag vill ha en bakgrundsfärg och jag vill ha en border som ska vara 8 pixlar solid. På body-elementet vill jag ha en annan bakgrundsfärg. Och där ska också vara en border. Och på main-elementet så vill jag att det ska se ut på det här. Jag vill centrera den. Det där är en sak på att centrera någonting. Den ska vara max 800 pixlar bred och lite padding. Så utrymme mellan innan ramen kommer. Och där kommer en ram och bakgrundsfärg och färg på texten. Om jag sparar den där och så går jag upp och så laddar jag om min demosida så händer ju ingenting. För jag har ju glömt att inkludera stylesheeten. Så jag måste inkludera den också. Och då handlar det om en sån här link som ligger i sidans head. Sidans head ligger ju i view header POP upp här. Och jag lägger den direkt efter shortcut-ikonen så länkar jag till min stylesheet. Och där är HRF:en då, CSS style CSS. Sparar jag den. Och så går jag in på min demosida. Och laddar om sidan. Och vips. Så fick jag lite andra strukturer på den. Lite färg och lite form. Nu var det ett tag sedan vi var inne och tittade på sidkällan då. Nu kan vi ju titta på sidkällan igen. Ni ser här image-favikonen att den är klickbar så jag kan klicka på den. Det var ju trevligt. Stylesheeten är också klickbar så jag kan klicka på den och komma till stylesheeten och se att den också ligger där. Och det är ju fortfarande då sådana här råa resurser som webbläsaren tar in då. Ja, så där har vi liksom källkoden. Och här kan man ju då också se att all den här, nu går vi till demo POP, så all den här POP-koden som finns där uppe. Vi ser ju inget spår av den i själva HTML-sidan. Utan den är ju exekverad, den koden, och ja, typ översatt till någon utskrift eller HTML-kod. Då. Bra va? Så där då. Då går vi tillbaka och så ser vi vad de tycker att vi ska jobba med nu. Så jag scrollar ner lite. Och fortsätter lite med stylen egentligen. Då. Så jag går in här och så ska vi gå in. Nu ska vi se hur den ser ut. Om jag nollar den eller kontroll nollar så stor som sidan är. Så ser sidorna ut så här nu då. Demo. About, report, me. Såg ni där? Report. Den var ju inte... Varför var inte den vit när alla andra sidor var vita? Ja. Vi kan ju visa sidkälla. Ja, men det kan ju naturligtvis göra. Det kan vara ett sätt. Vi kan gå in i inspektera läge. Kan vi göra och sen så klickar jag på pilen och så markerar jag redovisning. Kommer jag in där, redovisning där.
klicka på det elementet. Det finns liksom ingenting mer än en H1 där. Okej, okay, om jag går till mig då. Och så klickar jag på den och så går jag in där. Okej, okay. Main. Ah, main. Har jag inte en main i min reportsida? Där har vi ju main och här kan vi också se här borta. Där har vi olika... Se om jag kan göra lite, eventuellt lite större fast. Sitter där. Så, här ser vi ju olika saker. Där har vi ju till och med en background color där. Där, där. Då ser vi precis vilka CSS-regler som gäller för det här elementet. Men om jag då går till report. Nej, det ser ju inte ut som jag har en main där. Gå in, fixar vi det. Report. Redovisning. In mig, main ser det ut som vi ska ha. Report. Då kör vi in en main här. Så. Main. Och så kör vi in en avslutande main där. Så där. Så. Lägger vi lite space. Ibland tycker jag det är trevligt för det blir lite lättare att läsa texten. Så kan jag ju då naturligtvis välja om jag ska tabba in den där. Då blir det ju väldigt tydligt för mig själv att jag ser att det där börjar main och där slutar main. Ibland så blir det alldeles för mycket upptabbat i HTML-kod och då eventuellt sitter jag kvar och har det på detta sättet. Där kan man väl, det enklaste är väl att ni väljer egen väg då. Det enklaste att börja är nog att försöka tabba in det så blir det lite strukturellt. Så jag sparar den, går över hit, laddar om sidan och helt plötsligt så har jag nu då samma sidlayout på alla delarna. Bra. Stabilt. Ska vi gå in och så ska vi se lite. Just det, fliken element. Den kan ju vara bra då, speciellt nu när man börjar jobba lite med stylning. Kan man ju klicka runt på sidan och så kan man se här, oj, där har vi navvaren. Där någonstans, nav. Och där har vi en header. Den har ju inget element, ingen stil alls, men om jag skulle vilja leka med den. Oh, background color och så kör vi pink. Oops, kolla, ah, där är den. Ja, trevligt. Border. 8 pixlar solid lime. Border. 8x. Nej, 8 pixlar ska det vara. Så där ja, nu börjar det bli ordning. Font size. 2EM. Oj, blev den jättestor. Oj, jättevackert. Jag kanske till och med vill ha en color på fonten. Color. Vad ska vi ha för color? Red. Indian red. Orange red. Pale violet red. Har ingen aning. Det är jätte... Nu blev det magiskt. Nu blev det kanske inte jättevackra färger. Men det blir ju ändå någonting. Blue. Cornflower blue. Ops. Sådär. Det jag ville visa var egentligen att man kan använda det här lilla DevTools då. Som ett utvecklingsverktyg, test- och debuggingverktyg. För att prova olika saker. Sen kan man också markera dem där. Så om jag nu hade markerat dem, gått in här och så pastat in dem. Så kan jag få in de konstruktionerna rätt in här. Och sen kan jag då lägga, nu var den väl i headen va? Visst var det headen jag skulle ha dem där. Header. Och så tar jag dem och så lägger jag in dem i header. Så där. Så sparar jag dem. Går jag om här och så laddar jag om den här sidan. Och då kommer ju alla de ändringarna som jag gjort i DevTools försvinna. Men eftersom jag har lagt dem här i min sida nu då så funkar de. Nu ska jag väl ta bort dem där då så att det var lite väl magiskt. I CSS så kan jag kommentera bort dem med en sån här kommentar. Börja med slash stjärna och sluta med stjärna slash. Kan jag ta bort delar av min kod. Eller lägga till förklarande text då. Så där. Nu försvann det. Bra.
Så den här DevTools är bra med för stylen, och för varje litet element som jag har då, så kan jag då se vad den har för margin, noll, auto, max vid. Men kanske är det snyggare om jag har den lite bredare där. Vi kör 900 istället. Oj, 0, 900, 1000. Ja. Och så kan man hålla på och leka runt borden. Nej, den ska vara pink istället. Oj, nu förstörde jag den. Border där. Vill du redigera den? Vill jag inte redigera den? Så. Pink border vill jag. Border, 4 pixlar. Border, 4 pixlar, solid pink. Därför. Yes. Nu då? Ja. Pink. Så. Skulle du inte ha brädgården framför? Det var den som var fel. Ibland får man tjura lite. Kinka lite. Man kan inte komma ihåg allting på en gång och göra rätt. Sådär. Så då. Så att det blir ett jättebra verktyg att jobba med CSS styles och även egentligen räkna ut vad de olika delarna är. Vad sidans innehåll, och om man har någon padding, border, marginal, så kan man få lite förståelse för det då. Vi ska kika lite på detta nästa vecka också, så jag ska lämna detta nu tänkte jag. Och fortsätta ner här. Okej, vi kan ta en liten större style sheet. Det är klart vi kan göra den. Uppenbarligen så vill jag styla upp min lilla sida att den ska se ut lite mer som POP:s webbplats. Det vi har lärt oss idag, att vi kan gå in med DevTools, så kan vi ju kika på andra webbplatsers style. Så om vi hittar någon snygg style någonstans så kan man gå in och kika hur de har byggt upp det. Så det är rätt så bra att tjuvkika. Och sen så kan man då gå tillbaka och försöka återskapa det i sin egen webbsida då. Så jag ska nog bara ta alla de här olika konstruktionerna just nu. Tänk inte gå igenom dem exakt vad de gör, utan jag tänker nog ta och spara undan dem så där. HTML, body, nav-elementet, nav-a, det är alltså länkarna som jag gör specifikt. Nav-a hover, det är när jag rör musen över en länk så kommer den få den stylen. Head, main, footer, och jag stylar länkarna i footern specifikt så att de ska se... Footerlänkarna ser annorlunda ut än header-länkarna då. Jag sparar ner den där, går tillbaka och laddar om min sida, klickar bort DevTools och så har vi sådär. Oh, lite ett annat typsnitt också. Och nu blir foten lite bättre i alla fall. Ja. Det är ju inte en snygg webbsida, men huvudsaken nu är att vi har innehållet på plats. Vi har en grundstruktur för hur vi bygger upp nya sidor. De här Me, Report, About, Demo. Alla de här. Vi har liksom en grund att jobba vidare på. Och vi har faktiskt berört väldigt många olika saker i som hänger ihop i en webbplats. Och vi har pratat om saker man felsöker. Jätteviktigt. Sådär ja. Oh, vi har inte validerat CSS-kod. Oh, hur kunde vi glömma det? På samma sätt som validatorn för HTML så finns det då en validator för CSS-kod. Och här kan vi också då köra in direktinmatning. Så om jag kopierar allting som jag har i min style sheet, slänger in den och väljer att granska den då, så ser det jättebra ut. Coolt. Inga fel har hittats. Det är ju jättestabilt. Och så ska vi ta länkar till den här också tror jag. Jag ska kila ner och fixa in CSS-länken. Då tar vi den där. Och så ska jag då gå in, kommer du ihåg var vi ska vara någonstans? I View, Footer, POP. Och så har vi valideringen där. Frågan är hur jag ska göra den här. Så nu ser jag hela. Jag tror jag flyttar på det där P-et. Jag lägger P-et här nere. Och sen så tar jag och lägger valideringarna på det där sättet istället. Och så lägger jag bara en sån bred. Och det är det inte.
stående pipe, en pipe mellan dem. Så det blir nog bra. Vi går tillbaka och så laddar vi om sidan där, demos där. Så ser vi att nu har vi HTML och CSS här då. Validator. För att jag ska kunna pröva dem då så måste jag ju gå tillbaka till min, måste jag ha min terminal igen. Jag har ju kastat min terminal. Kan jag hitta tillbaka? Jag kan inte hitta terminalen så jag får någonstans borde jag kunna öppna min terminal, men jag är för dålig på det. Så jag gör så här så hittar jag tillbaka till min terminal. Ctrl L publish pure comom 01. Allting laddas upp till studentservern. Och nu ser vi alla filer som jag har ändrat och nya filer laddas upp till studentservern här då. Och där kan jag kontrollklicka på den. Men jag har ju redan den här uppe i min webbläsare. Så jag tar den och så laddar jag om den sidan. Ctrl R. Hoppla. Ctrl 0 så får jag ner på storleken på den. Nu kanske det är lika bra att jag klickar upp HTML där. Jag klickar upp den i en ny länk. Så ser vi om validator. Oj, nej! Oj. Ska vi se om vi kan fixa det. Link, rel, shortcut, icon, backslash. Där. From line 5. Ska vi se om vi kan klura ut vad det där kan vara. Vilken sida är det? MiPOP. Vad kan det där vara för något? MiPOP. Och så ska vi gå upp här och titta. Så kikar vi. Från rad 7 kolumn 5 till rad 7 kolumn 54. Rad 7. Okej, jag tror inte den vill ha den där. Jag tror inte den tycker att vi ska ta den där. Nu är ju det min lilla trailing slash on void element has no effect. With uncoated attribute. Jag tror helt enkelt att det är dens. Vet ni vad? Jag tror att jag provar att ta bort den. Då går jag in i min header. Tar jag bort den från fabrikoden där. Bort med den. Spara. Nu måste jag då ladda upp sakerna igen till studentservern för att jag ska kunna validera det. Och så går jag tillbaka till sidan. Jag laddar om sidan. Den ser likadan ut som vanligt. Öppnar upp validatorn i en ny tab. Och låter validatorn jobba. Åh, titta! Nu var det mycket roligare. Jajamensan, sådär. Det var precis så vi ville se det. Och nu går vi vidare till CSS-validatorn då. Klickar jag på den, öppnar upp den i en ny. Tab. Nej, det var ju strålande med då. Vi har inte infört några som helst felaktigheter. Så lätt det är när man gör rätt från början. Så då har vi valideringssakerna. Och kan vi validera via CSS-länk. Jag kan nämna någonting om HTML-entiteter. Det finns ju vissa saker som är, om vi tänker oss en, ta bort den där. Om vi tänker oss en sån här HTML-sida så finns det ju vissa saker som den här mindre än och större än. De är ju väldigt, väldigt viktiga för att de startar ju ett HTML-element och avslutar ett HTML-element. Och om jag skulle vilja skriva ut en sån här. Nu skriver jag ut större än slash p. Sådär. Så är det mycket möjligt att det, vet inte om den kommer klara av det där. Jag tar den där, jag sparar den. Jag går in på min hemsida. Vad var det någonstans? Det var i header så alla sidor kommer ha den där uppe. Ja men det funkade ju. Så den skrev ut det liksom. Men om jag skulle validera den där så skulle inte validatorn tycka att jag var speciellt rolig då. Så då finns det för den här typen av specialtecken så finns det vissa då HTML-entiteter. Till exempel och greater. Så då så skulle jag väl egentligen då istället för det där använt och GT semikolon. Så är det då ett specialtecken för större än. Så där.
det finns den typen av HTML-entiteter som hjälper oss att fixa förbi valideringsproblem då. Följa standarden bättre. Dessutom kan man ha sådana här copyright och eurodollar och lite sånt också kan man ha. Det blir kanske mindre och mindre nödvändigt med vissa av de här HTML-entiteterna. För om ni ser nu att jag tar och kopierar det här copyright-tecknet där. Och så tar jag det copyright-tecknet och så går jag till foten. Ja, där ser ni att jag använder HTML-entiteten för copy. Men sen kopierar jag in copyright-tecknet istället. Rätt in där. Jag kan till och med ta och kopiera ett eurotecken. Ta det, det är ett UTF-8-tecken och HTML-sidorna vi jobbar med där normalt nu då, UTF-8. Ni ser de två tecknena där. Så om jag bara tar dem rakt upp och ner och går in och laddar om min sida så ser vi att de funkar ju rakt in där. Så man kan alltså kopiera in UTF-8-tecken rätt in i sin text och så kommer det då att fungera. De kan vara kvar där. Nej, jag tar bort dem. Så. Bort med dem och så går jag in i headen och så tar jag bort den där raden så jag inte har det heller. Sparar jag den och så kikar vi vad det är vi har kvar för någonting. Ah, linkchecken. Nu börjar vi närma oss slutet här ser jag. Jag tar den här linkchecken. Det är också ett annat valideringsverktyg. Kan vara rätt så trevligt. Kanske inte är, i det stora hela är det viktigt. Men det är inte alls lika viktigt som HTML-validatorn är det. Jag kan väl också säga att CSS-validatorn är viktig, men HTML-validatorn är den allra, allra, allra viktigaste. Så på CSS-validatorn kan man till och med tillåta sig lite valideringsfel om man har lite koll på vad det är för någonting. Men linkchecken skulle jag göra. Linkchecken. Vi är linkchecker. Jag ska ta den och så ska jag lägga in den i min footer. In i foten, här någonstans, där lägger jag till den, så där, så, spara, oj, nu får jag öppna upp terminalen igen, den terminalen är det jag jobbar i, och jag går in här, så gör jag publish pure, det går ändå hyfsat snabbt att ladda upp saker, och nu såg ni att det var bara de två filerna som jag hade ändrat i, det var bara de som laddades upp, nu går vi upp där, och så har vi en linkcheck, jag klickar upp den i nytt fönster och så förväntade jag mig att den skulle funka direkt. Gjorde den inte det? Nej. Nej, det gör inte den då. Det var väl bara jag som trodde att den skulle funka direkt. Då får jag ju öppna upp den och så kan jag till exempel då ta min reportsida. Kan jag gå in här och så kan jag checka min reportsida. Så kan vi checka den, ta lite längre tid och köra linkchecken för den läser in webbsidan och sen går den igenom alla olika länkar. Man ser det längst ner här när ni jobbar. Så kollar den om länkarna leder på någon korrekt stans. Så att det är liksom en verifiering av att webbsidan är korrekt då. Så det kan man göra. Det var nog inget, nej det var inget problem, den bara säger att den inte kontrollerar de här länkarna för att det fanns en robots.txt-fil som säger att vi inte får gå in i den webbplatsen och kolla sånt. Sånt liten guidelines som finns i robots.txt. Så den kollade inte dem, men det spelar ingen roll för att det var inte problem. Anchors var bra, nej det funkade. Så det är också ett felsökningssätt då. Som sagt var, kan vara bra att ha. Då är det väl, nu ska vi se, jag ska bara gå ner och kolla. Kolla, nu är vi snart färdiga här. Andra bra att ha saker att lägga in i footern. Okej, vi kanske kan nämna något om det. Annars kan vi gå in och så kika på DevTools en gång till. Och då kan vi gå in här, då ska vi gå in i min demosida kan vi göra. Ladda om den. Gå ner. Inspektera. Och så ska jag bara gå upp lite här. Och så ska vi titta på. Nu ska vi se. Vad sa jag? Networks-fliken. Networks-fliken visar
alla resurser som den här sidan laddar då. Så nu var det ju 1, 2, 3. Jag tror jag ska gå in i mig-sidan istället, för då har vi 1, 2, 3. Och så ska jag gå in och så gör jag Shift-Ctrl-R. Sådär. Då laddar jag, då tvingar jag omladdning av alla sidans resurser. Tvingar omladdning. Så nu ser vi att jag fick status 200, vilket som säger bra, bra, allting gick bra. Och det är mig, POP, som då är seed-kontrollen. Det är style CSS som är style-sheeten. Vi har mig, PNG, som är bilden som laddas här på denna sidan. Och vi har favikonen. Så nu har alla de laddats. Och så kan man se lite detaljer om dem. Man kan klicka på dem och få ännu mer detaljer. Vi går inte in i, oj, vi behöver inte gå in i små detalj på en olika header och preview och respons och sånt fungerar. Men framförallt så kan det här, DevTools, Networks-fliken, vara en bra sätt att felsöka saker. Om du inte vis, säg du hade en bild på din sida men den syns inte av någon konstig anledning. Men detta var det första stället där du går in och dubbelkollar om resursen verkligen har laddats in. Och sen kan man fortsätta felsöka då. Så här ser man allting som laddats. Om jag nu gör Ctrl-R kan man också se att vissa saker här då, som bilden där, bilden är cached i minnet av webbläsaren. Och favikonen där, den är också cached på disken av webbläsaren. Och vi kan också se att stylesheeten där, den var inte modifierad. Den var inte modifierad, så då behövde webbläsaren inte läsa in den. Så när webbläsaren är ju lite lurig, den har massa cacher och sånt. Och här ser man då exakt status på de olika sakerna. 200 säger att resursen laddades in och allting var okej. Okay. Och sen så berättas det lite varifrån den laddades in. Så laddar jag bara om Ctrl-R. Nu ser vi Ctrl-R. Jag laddar in alltihopa. Jag får 200 på alltihopa. Men 3 resurser är cachade som jag kan se här. De är cachade. Så om jag kanske har ändrat dem men de laddas ändå inte in. Så kan jag då tvinga. Tvinga om en omladdning. Också jättebra felsökning. Ctrl-Shift-R. Eller Command-Shift-R på Mac då. Tvingar man omladdning ifrån källan. Och då ser vi att de inte är cachade nu. Också ett jättebra sätt att jobba då. Och det blir väl lite förklarat där. Jag tror att det där nöjer vi. Jag är nästan färdiga. Det är ju det här. Det finns ett par trevliga resurser att ha med sig. Kan man också lägga till i foten. Men då får man göra det på egen hand. Det finns bland annat ett testverktyg som mäter sidans prestanda. Kan vara väldigt trevligt, kanske lite överkurs. Jag vet att vi använder detta verktyget i nästa kurs, i designkursen. Då gör vi det. Då ska vi försöka göra lite snyggare sidor och också korrekta sidor. Jag har inte jättestor fokus på det just nu då. Men den skulle man mycket väl kunna leka runt med. Vi har också Can I Use som är en referens. En referens till olika då HTML-element, CSS-konstruktioner. Och den berättar hur väl de här olika elementen stöds i olika webbläsare. Då kan vi se att det där main-elementet inte stödjes så bra i Internet 11. Om det nu var någon som hade den. Den är lite gammal. Men man kan se att det stöds då i olika webbläsare. Så att det är en jättebra referenssajt att slå upp saker och ting. Men ska man definitivt lägga in i sin lilla foto. CodePen är ett exempel på en bra möjlighet att dels hitta CSS-HTML-konstruktioner, leta upp det. En navbar kanske vi ska söka efter. Har de några coola navbarar? Ja, men här har vi en. Bootstrap. Ja, vi ska inte använda Bootstrap. Där har vi en vertikal meny tydligen. Kan vi kika lite på? Jaha, titta. En vertikal meny.
Så då kan man hitta, leta efter den här typen av resurser och så kan man se hur de är uppbyggda med HTML-koden och med CSS-koden då. Kan man göra. Detta är också ett sätt om man vill göra en egen konstruktion och man kanske vill dela med sig av den eller få hjälp med felsökning. Kan man då skriva in HTML-koden, CSS-koden och visa hur det ser ut och sen kan man dela med den till en kompis då. Det är också ett bra utvecklingsverktyg, sitta och leka med små delar här då. Så det är också en bra att ha sak som man kan lägga in där. Jag tror att vi ska ta en avslutande grej ska vi göra, men jag tror att vi är nöjda med övningen som sådan, så jag ska ta en liten kort mikropaus bara innan vi fortsätter.